har inte ens kommit så långt. Men det, vet du, vi ska sätta oss nu efter jag ska visa dig. För jag ska ut med en tjejkompis. Where's the money? Vi spelar in. Ja. Okay. Men vi ska prata om ADHD generellt. Ja, kan vi göra. Framförallt med en... välkommen till klubben. Jag mår skit, men vi ska prata om det. Hörrni, hej och välkomna till ett nytt avsnitt av min podd, 3 shots senare. Woo! Jag vet att jag inte har postat avsnitt på 4 veckor. Och till mitt försvar så, ett, jag har glömt bort att filma avsnitt. Jag har filmat vissa avsnitt, men det var problem, tekniska problem när det kommer till det. Och sen så blev jag magsjuk. Och det var allt, fast inte i den kronologiska ordningen. Men, så jag har faktiskt tagit hit en riktig banger-gäst. Och min, jag skulle säga, faktiskt... kanske bästa gäst. Nej men slut. Jo. Idag med oss Alex. Kvinnan, myten och legenden. Ja, jag vet inte varför jag alltid känner att jag behöver säga ditt namn på engelska. Alex. Och nu, jag bara Alex. Alex. Han bara okej, tyst. I alla fall. Alejandra. Ja. Har du något smeknamn? Alex. Ja, det är bara Alex. Ja. Okej. Okay. Ja. Det är Alex. Ja, men det är också jättebra. Det blir typ inte mer... Vadå, vad kan man kalla en Alexandra? Läxan. Ah, fast man vill inte bli kallad för läxan, kommer jag på. Så här, hemläxan, kom så går vi! Alexandra vet jag att folk kallas. Alexi. Ja. Lexi. Ja, Lexi. Fast det är inte riktigt min vibe. Alex, nej. Tycker jag passar mig. Jag tänker på Alex DeRusso i Magi på... Varför känner jag en det? Ja, Magi Selena på Gomez. Har du sett det? Såklart. Ja, du vet Alex. Disney Channel. Ja, Alex DeRusso. Ja, exakt. Hon, alltså Selena Gomez. Jag vet, ja. jag tänker på henne. Alex. Jag tänker DeRusso. På henne när jag tänker på dig. Är det så? En lite snällare version. Då kan jag vara så här Harper som kommer och bara är så jättejobbig och har typ så jättekon... Alltså, nej, vadå? Jag får säga konstiga kläder, nej. Men hon har fina kläder. Så, jag vill säga det. Vi supportar. När kollade du senast på Magi på Waverly Place? Vad heter det ens? Vad heter egentligen det där programmet? Waverly Place. Det heter... Waverly Place. Ja, men det heter ju Magic on Waverly Place. 100%, men jag menar Waverly Place. Vad är Waverly Place? Det är en gata i New York, tror jag. Är det? Ja. För det är där deras restaurang ligger. Så det är därför det är så här magic on. Och så är det liksom... Glädlampan tändes. Nu fattar jag. Ja, exakt. Ja. Så du är henne. Men ja. Du är i alla fall här nu. Ja. Och vi har haft med dig oss innan. Och nog, alltså jag vet inte hur vi riktigt ska annonsera det här. Men du är ju faktiskt en av gästerna på livepodden. Så om ni inte har köpt biljetter, det finns biljetter kvar. Vi har släppt fler platser. In och ta en plats. Ta med alla ni känner. Kom och titta på oss. På mig. Mm. Bara, på mig. Ja, exakt. Bara på dig. Man, så här, skyltar så här. Alex! Ja, exakt. Så här, i publiken. Exakt. Gud, det hade varit jätteroligt om någon tar med en liten skylt så här. Alex! Woo! Kan inte någon snälla göra det? Bara för det nu. Skymmer bara för alla andra där bak. Ja. Och så blir folk eller hämta en lång bara banderoll där det bara står mitt namn. Skit många gånger. Så bara drar ni ut det över hela publiken. Just det. Och sen får den gärna blinka och lysa också. Ja. Så den tar all uppmärksamhet. Men jag är faktiskt jättetaggad. Jag är skittaggad. Alltså, jag valde dig av... en speciell anledning. Och det är ju ett, att du är väldigt senvan. Ja. Det, men det är du ju faktiskt. Ja, alltså du vet, jag skulle vilja säga nej, men det är ja. Men du kan, du kan säga nej. Men, men du är ju fortfarande det. Alltså, älskar Moa. Du kan säga nej. Du får säga nej. men så här, du har ju ändå stått på scen. Ja, nej, 100%. Det är det jag menar också. För du gör ju mycket så här, ja men typ, vi pratade om det innan också så här, men du har gjort mycket fester och sånt. Och typ, du ska DJa. Det, så här, du är ju på scen. Nej, det är alltså, det var exakt. Det var därför jag stannade upp mig själv också. Mm. För, ja, alltså jag menar, jag har ju varit på scen mycket, men... Eller, varit på scen mycket? I'm jag har stått på scen, men jag skulle inte påstå att jag mer känner mig kanske så himla bekväm. Men då jobbar vi på det. Oj, du kommer vara trygg med oss. Det, ja, men det tror jag verkligen. Alltid trygg med dig. Du ska ju inte DJa. Utan nej. Vi ska ju bara ge folk en show. Och det tror jag vi kommer ge. Okej, jag har det här innan vi går vidare från livepodden. Det kommer ju komma en gästartist. Jag är lite nervös. För jag har erfarenheter av att när jag går upp på scen och folk spelar musik. Så har jag en tendens att dansa väldigt fult. Okay. Är du likadan?
För det är typ det enda som jag är nervös alltså, för. Jag vet inte, jag kan ju inte säga att jag skulle påstå att jag kan dansa. Nej. Jag tror som, alltså typ jag, få gånger jag någonsin dansar ens, det är ju mest med promille i blodet. Ja, om jag ska vara sann. Ja. Men och min grej typ med att dansa, det är att jag hittar ett move, typ se på TikTok och jag bara, uff, det där såg nice ut. Nej, och inte move så där, det är inte liksom ett danssteg, utan vi säger nu vad ska jag säga? Alltså typ det här. Det här blev alltså det har allt jag gjort när jag drack i 3 veckor. Allt. Men det är ju faktiskt lite roligt. Då får och vi så se. Sitter jag så och sen typ om det är någonting annat. Men då gör jag bara det. Fattar du vad jag menar? Jag dansar inte utan det blir bara det som är just nu. Och vad fan gör jag just nu? Jag försöker tänka tillbaka. Men... Förutom Ellen. Men... För jag har ju inte ens att börja hoppa när jag blir hypad. För jag vet, och jag har sett tillbaka på videos när jag har varit på en scen. Och det är någon som har, så här, varit, som har varit artist och sjungt. Och jag har bara stått och hoppat så här. Och jag vet så här, det där är det värsta man kan göra. Och bara stå och hoppa så här. Med fistpumpen så här. Nej, men det levererar ju ändå. Jo, men om man står i publiken och ser någon hoppa. Okay. Man tänker ju bara, sluta hoppa. Men det är inte... Men jag menar, dansa är ju... Ja. Är någon ens bra på att dansa? Ja. Nej. Men jag menar så här, jag tycker typ... Jo, för de dansare. Ja, men jag tänkte säga, jag vet inte om jag faktiskt nu när jag tänker på det blir så jävla imponerad av dansare. Men jag kommer bli påhoppad av det här, så vi baggar ämnet. Skitsamma. men jag menar såhär, dansa, jag vet inte, nu när jag tänkte efter såhär i mitt huvud, typ såhär breakdance, så jävla coolt ser det fan inte ut. Jo, det här snurrar på huvudet. Något sånt där hade jag velat kunna. Så vet du, de här som bara, tjum, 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 och så, alltså såhär. Ska vi lära oss det innan livepodden? Vad heter det? Ska vi? Nu vet jag vad jag ska. Alltså vet du vad jag menar? Vad heter det? Distans. Vad heter det? Det heter någonting med headspin. Men det är så här on your headspin typ. Headspin. On your head. On your head. Men tänk vad sjukt om vi bara får ingen dans. Alltså när han kommer in och tror att han typ ska, för han ska ju gigga basically. Mm. Och typ sjunga sina låtar. Och vi bara ställer oss och börjar snurra. Fast då måste vi ha, vad heter det, en mössa. Ja, men det drar vi fram. Ja. Eller så fixar vi 2 rosa och så skriver vi typ 3. Ja, exakt. Okej, det, vi kan inte lova något. Nej, men så ni kanske, vet ni vad? Nu måste ni komma till livepodden, för nu måste ni se om vi gör en headspin eller inte. Gud, det där är ju skitcoolt. Jag tar tillbaka allt jag snackade skit om dans, hörni, förresten. Ta tillbaka det. I'm so sorry. Men sorry. Är det möjligt? Nu börjar jag fundera på riktigt om det är möjligt. Att headspinna? Ja. Alltså, ja. Jag tror typ att jag kan göra det nu. Alltså förstår du hur delulig jag är? Ja, men jag tror ändå. Jag tror om det hade kommit någon som hade bara sagt typ hur man gör det. Då tror jag att. Okej. Så känner jag. Okej. Okay. I alla fall. Så köp biljetter. Jag typ lägger på Instagram mer. Och bara. Vem kan lära mig headspinna? Vadå? Lägga ut på Instagram. Ja. Skriv till mig då. Och så går vi på någon lektion. Ja. Alltså jag svär, jag hade dött av garv om vi kan. Vi kan gå. Är det något sånt här, du vet headspin, jag menar inte heller just så. Jag menar ju när de typ åker på axlarna, jag vill inte åka på mitt huvud. Åker på axlarna, hur kan du åka på axlarna? De gör så här. Men nu när de står med händerna så här? Som man gjorde när man typ var lite mindre. Exakt det här. Man bara freeze. Ja, och så skulle man typ ställa sig på typ armbågarna. Du bara break. Ja, men det är så där. Och så bara all everybody freeze. Woo! Oh my god, jag gråter. Ja, nej, men det finns på skalateater.se/fofesten. Eller i min Instagram bio. Eller jag har lagt ut länken överallt. Så den finns om ni vill hitta den. Vi ses där. Puss och kram. 29 mars 19.00 Stockholm. Skynda. Vi ska prata om ADHD. Mm. Och det känns som att det här är ett återkommande, inte återkommande tema i podden, men ett återkommande tema i mitt liv just nu, för att så här... Du har nyss utrett dig och du har... Men är inte det också bara, vi ska prata om ADHD, men är inte det också en grej när man väl... Typ så här, vi säger att jag träffar en tjej som heter Klara. Jag lovar dig att jag kommer träffa bara massa fucking Klaras nästa vecka. Mm. Eller typ så här, man ser någonting man aldrig har sett förut. Vet du vad jag menar? Man märker något och sen är plötsligt finns det överallt. Exakt. Och sen så, jag menar typ så här, nu är du inne i... ADHD. Ja. Alltså där. Jag eller man vill... filmar det man söker. När fick du din diagnos?
När jag gick i... femman, sexan. Ja. Äter du medicin? Nej. Nej. Du klarar dig liksom så bra utan. Ja. Det funkar. Ja. Det, du tycker att det väger över. Ja. Att inte ta medicin. Ja. Och att det liksom funkar. För mitt problem är ju att jag vill... Eller jag vill ju verkligen ha medicin. För att jag tycker att jag har så mycket problem. Ja. Och jag vet liksom inte heller riktigt vad som är... Vad som är jag. Alltså vad som bara är jag. Och vad som är ADHD. Jag fattar exakt vad du menar. Ja. Så att jag har ju liksom kommit in i den här fasen i livet. Att jag måste börja förstå mig på vad som är problemen. För jag vet att jag har problem. Men jag måste identifiera vad är problemen typ. Jag skulle säga också att du måste väl hitta vad problemen är. För att hitta vad lösningen är. För vad är problemet att du... inte kan hålla tid, fattar du, så att du måste organisera kanske din rutin. Ja. Så att du kan... Jag tror att... Ja. Nu säger jag bara som ett exempel. Nej. Just det. Men... Mina problem är ju att jag prokrastinerar. Uff, det gör jag med. Ja. Jag har svårt med så här emotionell reglering. Fattar du vad det betyder? Alltså, jag tror att jag hittat på det ordet. Emotionell reglering, alltså, det här var något nytt. Det går liksom, men jag kan inte kontrollera hur starkt jag känner saker. Jag fattar. Ja, och då blir det jätteutmattande att på en och samma dag har jag haft den bästa dagen i hela mitt liv, men också den sämsta dagen inom beloppet av liksom 20 timmar. 100%. Det är så utmattande. 100%. Men alltså, eller ja. Och du menar också då alltså känslor som du uttrycker? Ja. Ja. Alltså, ja. Ingen stanna där uppe. Ja. Nej. Alltså det är fällstårar och det är skitbra. Ja, alltså, det ska jag. Jag kan ju liksom sitta och gråta och vara liksom superledsen över någonting. Och sen börja tänka på typ en rolig meme som jag såg förra veckan och typ börja skratta. Och sen jag bara, men vad gör jag? Nej, när jag grinar så går jag istället mig och kollar mig själv i spegeln och sen börjar jag garva till slut. Så ful när jag gråter. Har du ett fult? Nej, alltså, nej, jag är skitful när jag typ gråter. Kim Kardashian? Nej, alltså, jag tror jag till och med, vet du, alltså... Jag har ju flera gråt, har jag märkt. Jag har tre olika. Ja, jag har tre olika. En är mitt fingråt. Det är när jag känner mig lite så här nere, men det bara rinner så här. Ja, det bara rinner så här. Så här fint. Det är så här, du vet, när man inte ens behöver, man behöver inte ens så här. Exakt. Inget. Det är liksom, den bara så rinner där. Ja. Och sen mitt andra, det är det mellantinget som är typ mitt normala gråt som jag har hela tiden. Och det är så här, ja, man gråter. Man ser kanske inte så. Och sen mitt tredje, det är mitt hulkgråt. Ja, men det... Och då ser jag galen ut. Men det där, okej. Okay. Fast nej. Men du är lite gullig. Nej, det är jag inte. Jo. Nej, bror, du får säga verkligen att jag är skitful. För vad fan håller jag på med? Okej, okay, men du... Jag kan säga så här, om du tycker det där var fult. Då kan jag typ inte visa mig. Oj. Alltså gud, här var mitt liv. Ja. No. Nej, det där var inte så farligt. Det där var inte så farligt. Ah, ja. Nej, nej. Men jag är seriös. Alltså när jag grinar, jag tittar på mig själv. Och sen börjar du skratta. Eller alltså skratta, men jag blir såhär. Oh my god. Nej, alltså så, gör aldrig om det där. Riktigt, gör aldrig om det där. Okej, då. Men det är i alla fall emotionell reglering. Och sen så planering. Det är väl typ de grejerna. Har du något tips till mig? Jag tar alla tips jag kan få. Du som ändå... alltså, ja, men jag skulle bara säga att jag kanske inte är den bästa människan att ta tips från. Vem var liksom här 45 minuter sent idag? Ja, men vadå? Det gick ju jättebra. Ja, det var faktiskt sant för att jag har en så kär vän som typ hade räknat med att jag... Jag hade räknat med att du skulle vara sen. Så jag var tekniskt sett inte sen. Men jag skulle vilja säga typ prokrastinering, det där är riktigt, alltså... Ingen kommer göra åt det. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Men det där skulle jag säga handlar mer om än att man måste mogna i sig. Eller mogna i sig själv. Men vara tillräckligt mogen mot sig själv. Att säga så här, nej. Om det är något viktigt du måste göra. Det är bara att göra det nu. Säg inte om 10 minuter ens. Eller om 2. Och jag skulle säga verkligen. Säg inte. Alltså prokrastinera. Jag vet inte om du menar med att skjuta upp saker så här i ett halvår. Eller i 2 dagar. Alltså det kan vara tills det är liksom deadline. Liksom nu. Om du inte skickar in en nu så hej då.
Ja, jag är likadan. men jag skulle, alltså, men det är det som jag vill typ prokrastinera. Jag tror att mitt problem med det där, jag vet, jag skulle faktiskt typ säga att jag har inga tips, för jag har inte löst det där problemet själv. Okej, okay, nice. We're in this together. Jag har inte ens, alltså du, om vi. Ja, jag har... Jag tänkte börja rabbla upp massa saker jag har prokrastinerat. Men jag vet inte ens. Du bara, nu börjar jag tänka på det här, det här, det här, det här, det här. Ja, nej, men det... Jag försöker komma på någonting klokt eller vist att säga om angående typ hur man kan förbättra sig på det. Men jag har faktiskt ingen aning, för i sådana fall tror jag att jag hade löst mitt egna problem nu. Men... Då hade du löst ditt egna. Ja, men prokrastinering... just för jag tycker det, fan vad det förstör. Visst. Bara. Det är som att det låser sig för mig. Ja, men nej, alltså det är snarare det min kropp vill inte. Eller typ såhär, jag är ju, alltså snälla, trots problem. Jag trodde det här skulle inte försvinna efter man är 13. Mm-hmm. Jag är 21, det är kvar. Jag vill trotsa alla. Det är inte bara mina föräldrar, det är alla. Spännande. Alltså, nej, mina vänner också. Om jag frågar mina vänner typ såhär, ska jag vit eller svart tröja? Om de säger vit, då kommer jag svart. Kanske du tvärtom språket? Oh, verkligen. Och jag är så här, det går inte, det blir jobbigt. Och det är samma sak typ så här. Och jag har beslutsångest. Alltså jag har den största beslutsångest. Har du det? Alltså snälla. Okej, men då har jag ett lifehack till dig. Berätta. Med beslutsångest. Jag, min lilla syster har också så här, lite, inte beslutsångest, men så här, hon kan aldrig välja. Ja, nej, men jag kan inte bestämma någonting. Och, alltså, jag, och vet du vad jag har lärt mig? Att vad som än, det är så här... Okej, vi ser att det är ett jättestort beslut du ska ta. Du ska ju absolut tänka igenom det. Men i slutet av dagen... Jag har tänkt för mycket. Nej, men så här, alltid vad magkänslan säger. 100%, alltså, men vad fan säger min magkänsla? Om jag står ovanför GB-glassarna inne på ICA nu och jag ska välja glass. Ja. Jag har ingen aning vad min mage vill ha. Det vill ha alla. Men då köper alla. Ja, men det är inte heller ett alternativ. Det är det jag menar. Det var då, okej. Alltså, okej. Jag pratade om det här häromdagen bara. Typ så här, barnnamn. Välja barn. Ja. Eller välja barn. Nu ska jag välja barn. Bilda baby. Jag tror att du kommer veta. Man vet. Nej. Eller jo, men alltså jag menar typ så här. Okej, vi säger nu. Men tänk om jag får en unge. Ja. Och jag, för det första jag vet att jag kommer. Alltså jag kommer. Gud, jag kommer inte kunna fokusera på någonting annat. Förutom en. Det här jävla namnet till den. Är det så? På hur länge som helst. Men vi säger nu att jag väljer namn. Mm. Jag lovar dig, jag känner mig själv tillräckligt bara för att veta att jag kommer vakna upp 15 år senare och bara ofta valde det här namnet. Jag bara, men kan du inte typ så här skratta åt det då? Och bara det kändes rätt då. Men jo, här, men jag menar bara, men jag, beslutsångesten är ju fortfarande kvar. Jag kommer sitta och dra bort mina ögonbryn med naglarna. Då har jag ett annat tips. Du väljer namnet. Sen tänker du på att du sitter här. Och så tänker du på hur stor den här poddstudion är. Sen zoomar du ut. Vi sitter på ett ganska stort kontor. Okej? Okay? Du zoomar ut. Sen zoomar vi ut. Till Stockholm. Till Sverige. Till världen. Till... Har du sett hur stor galaxen är? Du började det där. Har du sett hur stor galaxen är? Har du sett den här videon? Ja, jag vet. När den går ut. Alltså, och så ser man så här. Ja, jag vet hur den är. Vi syns inte ens. Från alltså den stora bilden, för vi är liksom i en galax. Och då tänker jag, tror du på utomjordingar? Men ja, men då tänker jag så här, men tänker du så här aliens då med, förlåt jag men då tänker jag så här, då blir mina problem eller min beslutsångest typ lite, det känns lite mindre på något sätt. Förstår vad jag menar? Då blir det så här, okej, men då känns det, men alltså, går inte det hand i hand i sådana fall med bara såhär, okej, men ingen spelar ju egentligen, eller jag lever tror jag via att ingenting spelar någon roll alls. Exakt, vad sen slump. Nej, men ingenting i livet spelar någon roll alls, för det spelar ingen, såklart att allt spelar roll, det här är det enda vi gör, men samtidigt inget spelar någon roll, det spelar ingen roll vad den här personen tycker om dig. Ha kul, skrik, dansa, skratta. Exakt. Och så vidare. Jag vet inte varför jag... Varför kom jag in på det hållet? Varför vi pratar om? Du fick feeling. Utom jag. Nej. Kolla, det är det här jag menar. Tror du på det? Är på för många filer i mitt huvud. Jag tror lätt på utomjordingar. Men jag tror inte på så här... 2 meters avlångt huvud med så här...
som går så. Ja. Liksom, typ. Tror du att de har försökt kontakta oss? Alltså, jag tror att utomjordingar vet att vi är här och de är så här. Tror du? Ja, men jag tror att om det finns utomjordingar. Det måste ju finnas, det är omöjligt. Jag kan inte se. Och i såna fall, vad är oddsen att, som vi sa innan, att det finns som vi, det här i det stora hela alltet. Mm. Nej, det här kan inte vara det. Alltså jag vet inte. Jag tror inte att de har försökt kontakta oss, för att jag tror att de i såna fall, de har liksom åkt förbi, de åker i fucking ljusets hastighet eller någonting. Jag tror att de åker snabbare än det. Ja, det är så här, vi kan inte till och med, så de bara sappar, fattar du? Det är såhär, vet du vad jag menar? Så de har ju bara stannat vid jorden och typ så här har typ zooming ögon eller någonting och kan bara se oss, och jag hade bara, Om jag tittar ner på mänskligheten. Mm. Ja, hade du steppat förbi eller? Nej, men då hade jag verkligen såhär, okej, det här är ett experiment. Det där är oh my god, tänk du ändå vara en alien och bara åka ut i rymden och åka förbi jorden. Alltså riktigt stanna upp, jag hade bara... Side-eye. Vad händer där nere? Sappas vidare. Verkligen. Sip. Tänk om de tänker att vi är jättetråkiga. Vi verkar nog ganska tråkiga, tror jag. Jag tror att vi ser ut som fucking psykopater. Va? Psykopater? Skitpsykopater? Narcissister? Ja. Alla bryr sig om sig själv. Kolla vilka människor som sitter i... Ja. Jag kan säga makt i världen och sånt här. Men jag menar bara... Ja, anyways, moving on! Jag har en fråga. Ställ 5. Som man har inte. Nej. Men vad gör du nu för tiden då? Oj, jag behöver en fråga. Jag behöver en life update sen du var sist. Jag... Fortfarande... Ta det väldigt lugnt. Jag har ju, det är någonting med mitt liv i menat att ta det lugnt. Tycker du att du tar det lugnt? Aha, det var därför. Jag bara, vad tänker du säga nu? Vad tänker du med att du tar det lugnt? Nej. Det är den mest så här, vad heter det, business och jag grejer. Alltså jag... Nej men vad? Tack snälla. Om du tar det lugnt, vad gör jag då? Det jag skulle inte hålla med dig om. Nej. Vad jonglerar 18 bollar hela tiden? Alltså ni fattar inte, Moa är en sån jävla pondus tjej. Det är helt galet. Jo, jag vet inte varför hon säger nej. Men jag skulle, jag skulle ändå påstå att jag tar det lugnt. För det är väldigt mycket, jag gör väldigt mycket sånt som jag inte påstår är... Jag kanske får betalt för det, men jag skulle inte påstå att det är jobb. Eller fattar du vad jag menar? Men, för det är inte... Jag tar tillbaka det. Jag fattar vad jag tar tillbaka det. Du är inte lugn. Men du var i Spanien. Ja, och Marocko. Vad är Marocko? Eller är det en stad? Nej. Nej, men klipp bort det här om jag verkar jättekorkad. Klipp bort det här. Hon bara, vad är Marocko? Jag vet Moroccan oil. Så här hårprodukter. Vad är det där du var? Oh my god, jag hatar mitt liv. Nej, har gjort bort Marocko? Mig. Marocko? Har gjort bort mig. Jag fuskade i geografin i skolan. Marocko, har du aldrig hört om Marocko? Marocko är ett land. Är det typ som Maldiverna? Det ligger... Nu kanske jag gör bort mig istället. Men jag tror att det ligger vänster om Algeriet. Algeriet, jag bara Algeriet. Algeriet. Är det Sydamerika? Av... Nu får du för fan mig räcka. Det ligger i Afrika. Ska vi stänger av? Nordafrika. Vi stänger av. Du kan åka från Spanien över till Marocko på 45 minuter. Varför vill åka dit? Verkligen. Var nice. Alltså Marocko skulle jag framförallt säga, det är trevligt folk. Man känner sig som fucking Bill Gates där borta, så billigt allt där. Men du var i Marocko först? Ja. En vecka. Okej. Okay. Och sen jag och min tjejkompis satt där i Marocko och vi bokade bara enkelbiljett dit. Och sen vi började kolla flygbiljetter hem och jag bara aldrig hela mitt liv att jag kommer betala det där. Det var typ så här 5-6 lax. Och det handlar inte om 5-6 lax än, utan det ska vara billigare. Jag känner inte för det. Och jag vill inte åka hem. Ja, vad ska jag säga? Vet ni, jag kommer bara med ursäkter. Vet ni, jag vill inte åka hem. Så vi bara, hur mycket kan det kosta att åka till Marbella? Ja. Så jag drog till Marbella 2 veckor till. Helt och rätt. Nu kom jag hem igår. Väldigt spontant. Jättefint hår. Tack snälla. Otroligt. Verkligen, tack snälla. Fixat håret. Och...
Ja, nu är jag här hos dig. Och sen nu snart ska du dra iväg till... Jag ska åka... Jag drar till Piteå ikväll. Det är helt sjukt. När ska du gigga i Umeå? Det, boka mig. Boka mig. Alltså på riktigt, ska jag hook you up? Alltså kör. Ska jag göra det på riktigt? Kör. Kan vi åka tillsammans då? Alltså, kan vi filma något roligt och grejer? Kom. Och göra något riktigt kul. Vet du, vi hade kunnat göra värsta roliga grejen av det. Som vadå? Ja, men alltså, förutom att festa? Ja. Men jag menar bara göra värsta roliga grejerna. Alltså så här, kommer vi åka tillsammans? Ja. Och så får du visa mig med. Alltså jag, du kommer få... Jag vet inte, har du, du var ju i Kiruna. Oj, Madison. Du var ju i, i Kiruna. Hallå, vet ni att Kiruna håller på och... Vadå? Alltså, staden försvinner ju. Ja. Kiruna har FYI till alla som lyssnar. Världens största järngruva. Oj, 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 någon har läst på. Någonting järnmalmsgruva. Nej, du. Hallå, jag fick en tår. Den okay. är alltså... Och hallå, varför har ingen hook me up med ett gruvjobb innan? Ja. Jobbar två veckor. Typ så här 45 efter skatt. Ja. Men jag vet inte vad det är, en gruva. Men är inte det lite farligt jobb? Jag tror att det är därför man får 45 efter skatt. Ja, jag tror att man kan faktiskt dö. Alltså man kan ju få en sten i huvudet bara. Jag tror man kan faktiskt dö. Men alltså jag tror att det är jättefarligt. Ja, nej, det är säkert. Alltså egentligen, ja, det är ju det i alla fall som nu. De har grävt så mycket gruvan. I alla fall det jag skulle komma fram till. Ja. Så nu, jag vet inte riktigt vad det heter, men alltså, om jag gräver här under och det är mark här, marken faller ner. Exakt, det, så de behöver flytta hela stan nu. Ja, jag hörde det. Och det finns gamla stan och det finns nya stan. Och gamla stan, det är som en spökspodal. Alltså du fattar inte, när du åker igenom den, det är hus, husen är kvar men de är helt tomma, ingen bor där. Men varför tog de inte med hus? Och så finns det en restaurang som är öppen. Ja, det är ju liksom så. I Norrland, höll jag på att säga. Men grejen är så här, du ska få, du har inte varit i Umeå och det är ju Norrlands huvudstad. Nej, det är inte. Och det är den bästa staden i Norrland. Alltså no offense mot alla andra städer i Norrland. Heja oss. Jag älskar alla om ni är från Norrland oavsett, men Umeå är det dansar och där, eller Piteå dansar och där. Nej, det är Piteå dansar och där. Luleå är också ganska stort. Om man jämför. Ja, det är ju, men Luleå man flyger till. Umeå är ju en... Jaha, du kan inte ens flyga till Piteå. Nej, jag flyger till Luleå och så kommer någon och hämta. Oh my god, jag dör! Det är, och sen en timme i bilen också. Åh herregud, vilken trip. Du har med dig i mobilen. Du, jag har inte öppnat har min mail på 3 veckor. Jag fattar viben. Om någon har försökt få tag på mig. Sorry. Hur många olästa sms har du? Kan kolla. För vet du... Jag är faktiskt, vet du någonting? Min mobil, jag blir fett stressad. Vet du, jag trodde verkligen att jag skulle ha typ 3 eller något. Okay. Jag är 109. Men, okay, oh, men jag är ju mitt värre. Försvar, jag har varit på utomlandsresa och jag har inte svarat på någon. Och det är därför jag har 109. Annars skulle jag svara på folk. Jag har ju sådär många sms som är olästa. Men ja, okej då. Men hallå, vad gör du när du DJar? Får jag fråga det? Eller när du giggar? Eller vad gör du? Kan du berätta? Ja, alltså jag snurrar plattor. Men du åker dit? Ja. Alltså menar du vad jag åker dit. Så hur går ett gig till? Jag vet ingenting om det. Okej. Alltså jag är så nyfiken. Det är 100%. Jag åker dit typ nu. Jag flyger typ nu. Jag flyger dit. Arrangörerna har nu vet jag vilka som kommer komma och hämta mig, 2 stycken jättegulliga tjejer. Kommer att hämta mig på och nu åker jag med Sara också, Sara Kurt. Artist. Har jag träffat henne? Nej. Jag vet inte. Jag tror inte det. Jag är jättedålig på namn också, men ser ansiktet. Ja, Sara i alla fall åker med mig. De kommer och hämtar oss, sen åker man... Antingen åker du och checkar in på hotell, eller så... Oftast åker du och checkar in på ditt hotell. Mm. Och sen så har du soundcheck någon gång under kvällen. Och det är mer för artister än vad det är för... Eller vet du, jag tror att... Seriösa DJs kanske. Och då du är seriös? Jag är seriös. Vet du vad som är... Varför jag sitter här och snubblar så mycket på mina ord är för att... Alltså Moa, du känner mig. Du vet hur jag är. Mm. Jag bara... jag bara hakar på. Det är soundcheck och sen där någonstans går man och äter middag. Här någonstans tar jag min första shot. Sen är det
8 shots senare ser ni mig lite halvtankad där bakom DJ-bordet, typ stappla fram. Men alltså, jag får jag fråga en fråga där? Vad heter det på, har du en mikrofon under dina gigs? Eller så här, kan du säga någonting om du vill? Ja. Men okej, okay, hur många gig har du gjort? Oj. Många. Det är ju många nu. Ja, ganska. Har du varit någon gång att du bara sätter igång en låt och publiken vibar inte? Ja. Vad gör man då? Alltså, hur känns det? Nej, du mår piss. Alltså, nej, men mår du dåligt? Nej, alltså du mår skit när du står där. Va? Det är framförallt också så här... Jag skulle säga något som man inte tänker på när man står på scen. Det är också, du står där själv, som man känner sig väldigt ensam, för det är 1000 ögon på en. Men de tittar ju bara på dig. Eller fattar du vad jag menar på en scen? Det är ju bara du. Så om, jag brukar alltid tänka på, för att om jag står i en publik, för att ha kul måste de på scenen ha kul. Eller för att jag kan inte ha kul om de här sitter man och man måste få vibe så av här, dem. Exakt. Men så jag skulle vilja säga, alltså du, don't let them see you sweat. Alltså, nej jag svär, för då är det så här också, då bestämmer de för mycket. Och då helt plötsligt börjar människor komma överallt och viska i ditt öra och bara, för jag älskar en låt, ska man älska en låt, kan du söka på den här låten? Och någonting jag måste berätta för alla människor här. Jag kan berätta att jag var den här lilla fisen innan jag någonsin stod bakom ett DJ-bord. Att jag gick fram och bara, sätt på den här låten. Och sen om de bara, jag har inte den, vänta, jag har inte den, sök på den. Man har stickor, USB-stickor som du laddar ner låtar på innan. Ja. Och det är de låtarna du har. Och sen är det väl du kan typ... inte gå fram till mig och säga typ så här, Euphoria. Du har inte stoppat in Spotify med mobilen liksom. Nej, fattar du? Ja. Så det är ju beroende på vad jag har laddat ner sen innan. Ja. Och alltså jag kommer ihåg, vart fan var jag? Men jag har frågat jag så många DJs så många gånger. Ja, nej men du, jag är hemskt. Alltså hallå, vad tror du... Men alltså nej, jag har varit galen angående Nisse. Har du typ alltså, blivit Nisse, arg någon gång? Du, hur många jag har bråkat med eller? Och varför har han inte nedladdat? Och jag har varit tankad, så jag har varit såhär, vadå då? Vadå, du har väl det? Ja, varför tänker du inte spela? Och han bara, jag har inte, vadå du har inte sett på? Sett på! Sett på! Alltså han har sett på. Så jag har inte låt, men du bara, vadå? Nej, men alltså, det är fast någonting är, det nu säger jag så här att man inte kan söka, det finns såklart att... Det, du kan till exempel, ju. Det finns DJ som har datorer med sig och du kan göra det på olika sätt. Men gör du det på det enkla och traditionella sättet, just nu att DJa med ett USB-sticka och ett bord, så har du bara dina låtar. Och därför, gå inte fram till DJs och börja dra i dem. Och det är bara skitjobbigt också när man står där och DJar och det kommer någon som spottar den i öronen och så här vill höra typ liten... Och också så här, folk säger de sjukaste låtarna ibland. Typ som vad? Men vad ska jag alltså säga? Vad ska jag säga? Vet du vad jag har sagt? För, jag har sagt vad? Många konstiga låtar. Vad? Jag brukar alltid säga Justin Bieber. Baby. Men nej, men jag menar inte sånt där. Jag menar... Ännu sjukare. Nej, jag vill inte sitta och snacka skit här om folk som... Nej, okej. Okay. Vi gör det. Vi älskar all musik. Ja, men DJ, alltså jag skulle säga att det är kul, men... Det är någonting med mig och att jag gillar ju att leva ett bekvämt liv. Jag vill bara göra saker jag vill göra. Ja, som är så roliga. Det blir väldigt ofta att jag hamnar i vad ska jag säga, inte, ja, samma kretsar typ vad jag syftar på. Jag menar i alla fall festsammanhanget. Mm. Jag känner hur jag har ena foten in i den här cirkeln hela tiden, vad jag än gör. Typ DJ, det är festrelaterat. Mm. Event är festrelaterat. Det var det. Tre shots senare är festrelaterat. Nej, men, vill du bort? Vill du bort från det? Jag skulle väl säga att jag börjar... mogna? Ja, jag skulle säga att jag har haft... två senaste åren framförallt har varit väldigt berusade. Mm. Bara. Och framförallt på ett sätt där det inte bara är när man bara gör det för nöjets skull. Mm. Eller fattar du? Eller, ja. och inte på ett destruktivt sätt heller. Men jag menar mer att det blir... När man blandar jobb och nöje så kan det väldigt bli att det blir aldrig någon skillnad på det. När jag går ut, om jag går ut med mina tjejkompisar, det är verkligen inte samma sak längre. Efter att jag har jobbat på nattklubb eller när jag har jobbat nu
och DJ:at och sånt här. Det blir inte samma sak, det är inte kul. Eller fattar man du vad jag menar? Helt annat jag sätt. Går inte ut. Ja, ingen du låter lite arbetsskada. Ja, men fast det är det jag inte heller skulle påstå. Alltså så här, jag kan fortfarande gå ut och sätta klackarna i så taket, klart. Såklart. Men det är verkligen inte samma känsla, för det är verkligen så här... Jag kommer det här ihåg mörkret, LED-lamporna, röken, alkoholslukten, klibbigt golv. Alltså det har gått in i mitt huvud. Alltså. Fattar. Jag kommer ihåg när man, alltså när man började... Jag började lukta mitt hår från det luktade rök. Det var därför. Jaha, jag luktade bara... rök? Nej. Gud, det hade varit sjukt. Har du rök på scenen? Hur DJ är? Det är ju nah. Jätteroligt om du har det. Kan inte du skaffa sådana såpbubblig grejer? Det hade varit något. Det är ju jätteroligt. Du, jag vill ju bli DJ förut. Är det så? För länge sedan. Varför blev det inte? Jag pratade med min frisör igår och hon bara, ska inte vidare till Ibiza och gå en DJ-kurs tillsammans? Jag bara, kom. Alltså grejen är så här, för det finns typ, alltså nu säger jag bara generellt, där jag har varit på nattklubb och festat, så är det kanske en av 10 som är tjej-DJs. Och då var jag så här, nej. Men jag tror att det är 85% varför jag bokas. Ja, för att du... För jag är tjej. Ja, men det är skitbra. Jag tror att det är 85% ju... och 10% är följarna på min Instagram och sen 5% är jag. Nej, det där är inte sant. Jo, men marknadsföringen. Ja, det absolut. Det är en liten del. Men sen är det ju att det är ju du också såklart. Din vibe. I alla fall, det jag skulle säga var... någon, om jag vet någon som du sa, klackarna i taket. Det är det jag tänker på också. Det passar ju dig perfekt med den DJ. Men i alla fall, varför jag tänkte att du skulle bli DJ. Det var ju bara så här, att så här, där jag är just nu i livet, där folk spelar musik, den är så fucking dålig. Alltså jag fick ju, när jag flyttade hit till Stockholm först. Och Stockholm först? Stockholm först. Och gick på massa nattklubbar. Ja. Provade lite så här vad som fanns typ. Musiken var sämst, överallt. Jag bara, vart ska jag gå? Men det där håller jag med om, men överhuvudtaget, jag tycker inte... Musiken gör ju allt. Ja. På en nattklubb. Det är ju literally, man går ju ut för att dansa. Det är så jävla bra i Sverige alltså. Okej, men då har du inte festat i Norrland. Du kan inte... Nu fast kan... jag har ju festat i fucking Norrland. Och det svänger. Men det svänger. Jag gick inte. Det svänger som fan. Jag har aldrig blivit omhändertagen på en nattklubb så bra som jag har blivit i Norrland. De är galna. Bra. Finns ingenting. Alltså jag tror att gud, jag vet inte ens vad jag ska säga. Det var bara överflöd av allt. Mm. Jag tror att det stod typ så här 24 stycken GT, så alla var till mig på ett bord. Ja. Och när jag ställde ner en, då kom det med en ny i min hand. Och jag behöver inte. De bara, jo. Du behöver. Det är Sig, nämn att du är röksugen. Helt plötsligt är det 8 cigaretter framför dig. Och jag bara, tack. Jag vet inte, det var skitsatta. Men var publiken bra i Norrland? Jämfört med Stockholm? Jag har giggat en gång på nattklubb, alltså för äldre människor i Stockholm. Men annars har jag aldrig spelat för... Nej, annars har jag aldrig riktigt spelat sådär för 18 plus i Stockholm. Då har jag bara spelat mina egna events. Just det. Och de är ju fucking galna. Ja. Alltså mina älskade ungar som kommer på mina events. Jag älskar dem alla, de är så fucking roliga. Alla är skitroliga. Ja, det tror jag. Och de gör en fest alltså. Men jag tror att småstäder överhuvudtaget har bara mer drag än vad storstäder har. För att storstäder, vi känner oss så himla så här. Alltså jag lovar dig, Drake skulle kunna gå förbi mig på gatan och jag kan bara, nej faktiskt inte jag skulle bara Du hade svimmat. Nej, fast vet du, om jag hade sett Drake, jag tror inte ens att jag hade trott på det själv. Jag hade bara... Då hade jag gett honom en side. Nu byter jag ämne. Alltså, men någonting med kändisar. Det finns kändisar, sen finns det alltså så här kändisar för mig. I celebrity. Ja, fattar du? Så här, du är en kändis för mig. Du är en kändis. Nej, men jo. Klipp bort du är en kändis. Det där, Jonas. Men klipp du, bort du det är någon som jag ändå kan ta på, fattar du? För jag... eller, det är väl också för att... Okej, jag känner dig och vi träffas så. Men okej, så här, om Kanye West hade gått förbi på andra sidan gatan på min mamma, alltså jag hade bara in disbelief. Jag hade han är en seriefigur för mig. Ja, jag lite kan så inte blir det. Jag kan inte se att han finns på riktigt typ. För han är sån karaktär. Ja. Och man har bara sett han på hon själv. Ja, men och att han är den här samma sak Kim Kardashian. Ja. Tänk om hon satt här, bokstavligen på riktigt nu här. Tänk om var Kim Kardashian. Att tänk om du på riktigt var och hade hennes tankar sicker. Som hon har. Tänk att ha hennes tankar som hon har. Allting som hon tänker, bara, hon finns på riktigt. Du,
Det är helt sjukt. Jag tror vi kan klara det här sen, tänker du om då? Vad gör hon nu? Tänk att hon lever ju, hon andas samma luft som vi. Mm. Alltså så här, det är också, bara, då börjar jag också tänka på så här, tänk att vi dricker dinosauriekiss. Har du tänkt på det någon gång? För att allting går ju i omlopp på jorden. Inget försvinner ju eller kommer tillbaka. Så att vi har ju förmodligen, alltså så. Förstår du vad jag menar? Anyways, moving on. Ja, nej, det stämmer. Det stämmer. Har du tagit med några frågor till mig? Ja, det har jag. Och du har det? Ja, det har jag. Jag faktiskt... Vi går till det nu då. Okej, över till frågor. Mm-hmm. Dun, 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 dun. Du får börja då. Okej, alltså jag... Aha. Jag har bara två frågor. Ja, men, det blir men jag kanske bra. Kommer på någon tredje till slut. Okej, fråga nummer ett. Har du någonsin bedragit någon? Bedragit? Jag har inte otrogen. Nej, men är du galen människa? Nej. Jag eller, vi har ju pratat om det här. Det här var en het diskussion hemma. Är det så? Nej, men vi har ju en kompis som tycker att det borde vara fängelsestraff på att vara otrogen. Och jag har absolut... Det, jag förstår tanken bakom. Ah, fast jag, nej, jag vet inte fan alltså. Kolla så här, att vara otrogen. Nej, jag vet, det är där, lite, det är lite drama queen, men så här, att vara otrogen mot någon, för mig i alla fall, och de som jag känner som har blivit otrogna, alltså som den andra har varit otrogen mot. Mm. Alltså jag har kompisar som har blivit cheated on. Ja, som blivit bedragna. Ja, exakt. Mm. Det som händer med dem, det är ju att oavsett om man är liksom självsäker, man känner sig själv, whatever, det kommer fortfarande rubba dig. Oavsett vad. 100%. Och det kommer ta tid tills man är, inte sig själv igen, men så här, man kommer alltid leva med det. Och det tycker jag är så hemskt, att en annan människa kan göra så. Alltså mot någon. Förstår du vad jag menar? Alltså du 100%. Så jag säger fängelse, ja, why not? Alltså jag hör dig, men jag tycker, jag skulle vilja säga mer. Gud, jag såg på TikTok häromdagen en video om en tjej som bara, typ, otrohet kommer aldrig vara mitt problem igen. För att varenda kille jag blir tillsammans med nu, varje månad ska vi sätta in en laxvar på ett konto. Och den som blir bedragen mot om någon är otrogen tar hela klumpsumman och gör vad du vill. Oj. Fattar ni vad jag menar? Det blir som en... Man får en liten det blir en insurance. Ja. Så. Det var ju en rolig idé. Fast du är fortfarande heartbroken, men då... Men det är ju det. Med cash. Men kommer man erkänna det då? Förmodligen. Alltså, vill du gråta i en Bentley eller Ford? Ja, Bentley. Fattar du? Nej, men... Så att det tänker jag. Jag skulle aldrig kunna vara det. Nej, men jag fattar. Jag försökte bara egentligen ställa det lite mot väggen här. Jag visste inte varför jag skulle tycka det. Nej, men alltså, det är också så här, när man pratar om otrohet i sig självt. Jag tycker det är sjukt hur det kan vara. Vad anser du om otrohet? Vad anser du? Jag vet typ inte. Jag skulle säga allt som du... Allt som du inte kan säga till mig. Eller allt som du... Det som du behöver dölja för mig. Då är vi redan inne... Då är vi fan väldigt i mörkgråzonen här. Men, ja, precis. Alltså, om du går igenom någons mobil, typ. Mm. Alltså, så här, Mattias, han kan ju ta min mobil, whatever. Mm. Jag bryr mig inte. Mm. Om det skulle bli så att han skulle bara, nej, du får inte ta min mobil. Då hade jag börjat... Alltså, jag skulle säga så här, jag tycker någonting med... Alltså, typ så här, gå igenom mobiler och sånt här, nu när jag... Är du emot att gå igenom mobilerna? För att, så här, för det första... jag kan bara tala från mitt förhållande. Ja. Och alltså jag ska inte vara sån. Jag och Nils delade iCloud. Alltså vi var inloggade på samma iCloud-konto. Ja. Så det fanns ju inte så jävla mycket egentligen att... Fast visst, alltså kolla. Så här, jag tycker... För det första jag skulle säga så här överhuvudtaget. Mm. Skulle jag ha en kille idag, jag tror verkligen med hela mitt hjärta... Nej, jag tror inte jag vet. Mm. Jag hade aldrig kollat igenom hans telefon. För det första... Det jag inte vet skadar inte mig. Det där är så... jag tror på att det finns väldigt många tjejer som typ... Det är inte så att man söker efter att ens partner ska vara otrogen. Men det är nästan som att de söker problemet. De letar efter det.
Fattar du vad jag menar? Alltså det är så här, jag det är, jo, har ju varit kan... så. För att jag med. Jag men det är därför jag idag är så här. Hade luren börjat lysa. Du. Jag kommer inte ta den. Du, jag mår skitbra här. Och, eller fattar du vad jag menar? Jag kommer inte. Det. Men det och jag känner också typ så här. Angående. Alltså. Jag tror att det är bra bedragen. Att du har kommit hit. Ja. För det var ju så jobbigt att vara. Så jobbig. Jag tror, visst, men jag skulle säga att, du, att hela tiden ringa, kolla, vad håller du på med, vart ska du, vart är du, vad håller du på med, varför svarar du inte, kolla vart han är, ha hans plats och sånt där. Du, jag kan. Matt. Fattar du vad jag menar? Det är också, jag tror att det är, jag vet att det är fett lätt att man blir, när man tycker om någon, jag fattar. Alltså du vet så här, när man älskar någon, älskar dig så mycket, du är bara min, jag vill bara ha allt, jag vill veta allt, jag vill veta allt du gör och sånt här. Mm. Men livet funkar inte så, du vet, du, jag tror att det jag skulle säga att jag tycker väldigt många i våran generation överhuvudtaget tycker att de äger den de är med. Och det eller är fattar inte du bra. Vad jag menar? Ja. Nej men jag skulle säga äger den de är med, att det blir inte så här. Du är min tjej. Mm. Och jag uppskattar dig som person. För du är fantastisk. Allt för vad du är. Ditt jobb, dina intressen, din hobby. Mm. Utan det blir mer. Nej, jag är inte där. Har inte på dig det där. Det där ser inte bra ut som alltså, tjej för mig. Och typ. Vi tjejer kan, tycker jag också. Jag tycker. Eller nu säger jag vi tjejer. Det finns. Jag vet om. Kan dra paralleller till. Men har tjejer. Folk såna killar som är så? Det... För då hade ju jag... Ja, nej, speaker. Men jag skulle också säga att jag har många tjejkompisar som är galna flickvänner. Flickor, jag vet att ni vet vilka jag menar. Aha. Jag har galna tjejkompisar där deras förtryckta män, stackarna, freedom. Alltså snälla, de måste... Nej, alltså ni är starka. Jag dör för er, ni är bäst. Men alltså, jag vet nu, ni pallar med mina tjejkompisar. Jag tycker men dock att det är bättre. De är... Alltså, girl power for the win. Så alla dagar i veckan. Men jag, vet du, någonting som jag tycker... Jag var så här, du får inte ha kul om jag inte är där. Alltså, jag var så stenhårt i mitt förhållande. Jag var så... inte att jag sa det bokstavligen, utan nu efteråt kan jag... Alltså, fattar du, tänka över. Och det var bokstavligen det jag gjorde. Ja. Jag kunde inte låta han ha kul om inte jag är där och har kul. Varför har du kul utan mig? Du är ju den roliga. Eller, ja, men det blir typ inte så. Jag tror att det blir att man känner sig utlämnad, bortglömd. Typ, efter och typ not included. Mm. Men... Alltså min puls om typ min kille, jag vet inte, gick ut. Eller gick på fest. Jag tror inte det handlade så mycket om tjejerna. Fattar du vad jag menar? Det handlade om tjejerna, alkohol. Jag vad fan du vill. Alltså jag typ aldrig handlade. Det är mer, varför får jag, varför inte jag med? Och sen handlar det, jag vet inte, jag tror att det är där man. Fast när jag tänker tillbaka också, jag tror att det handlar också lite grann om tillitsgrejer. Ja. Men det är ju där, alltså om man har ett sånt förhållande. Där man har en kille som på riktigt är så här, nej men jag måste veta allt, jag måste ha det här, jag måste veta vart du är, jag måste veta exakt vilka du träffar. Då vill jag bara säga till er där ute att... Det är inte normalt. Det är inte normalt. Alltså, och det ska inte vara så. Nej. Det är inte, och, jag tror att så här, det känns som att folk, vi har normaliserat vissa... Jag tycker vi har normaliserat det här... toxic. Men man får lite toxic ibland. Men så länge man liksom ändå bara är snäll i grund och botten och känner man att så här, magkänslan att så här, min kille, om han säger så här, du får inte ha på det där och bara en sån liten kommentar, då är han liksom trash. Förlåt, men alltså 100% eller sekunden din kille börjar påpeka för mycket om vad dina vänner gör i sitt eller liv, hur du till ser exempel. Ut, vad du gör, vart du vill i ditt liv, vad du jobbar med, whatever. Det finns personer, jag kommer inte nämna namn, men det finns personer som har normaliserat att vara med elaka killar. 100%, alltså jag vill säga till alla, framförallt alla unga tjejer som lyssnar på det här, det här livet, du behöver inte ha, vad ska jag säga, alltså så här, du behöver inte ha ett dåligt liv. Nej. Fattar du vad jag menar? Ja, och jag lovar dig att du kan välja mycket mer än vad du tror i det. För och du klarar dig. Ja, verkligen. Och du framförallt de här killarna.
bort. Du missar ingenting. Skit i. Skippa det. Hoppa du det. Du klarar skitsamma. Att vara själv. Och du kommer bli så stark. När du väl liksom tar dig därifrån. 100%. Men och bara, jag vet inte. Placera inte hela dig själv i en annan person. Och framförallt inte en kille. Nej. Slägg. De är opålitliga. Period. Period. Okej, då är det min tur. Okay. Aha, du har frågat mig också. Åh, oh, men gud, nu blir jag jättenervös. Men jag har ju typ en ganska tråkig. Men det här är ändå lite spicy. Okay. Vilken är den sämsta staden som du har giggat i? Jönköping. Varför tror du så sa det? Men ja. Det var för att... vet du, jag kommer bara lämna det där, Jönköping. Du ska inte säga varför? Nej, mina fucking bröder i Jönköping. Okej. Okay. Du gillar Jönköping? Ja, men det var... Det var kaos. Var det kaos då? Nej, alltså jag vill, gud, jag typ alltså rådnar nu när jag tänker på det. Nej, var det så hemskt? Okej, okay. Jönköping, you're out. You're the list. Blir det med giga? You're out. You did not make it. You did not make the cut. You didn't pass the vibe check. Okej, okay, då är det din tur. Det är min tur igen, gud. Vad är typ det galnaste? Det alltså mest psycho du har gjort, skulle du påstå. Fattar du vad jag menar? Jag menar. Jag har ju en incident. Faktiskt. Vet, alltså vänta, jag måste säga något sjukt. Vadå? Senast jag var här och poddade, då hade Moa en crush på dig. Och vi satt och tisseltasslade om dig. Och bara, nej jo. Ja. Och då hade vi suttit också innan så här. Och hon bara, nej alltså, men det finns den här killen. Alltså, jag tycker han är fett snygg. Men alltså. Och Moa var så här, hon bara, men jo men ja. Jag vet inte vad. Och nu sitter vi här och ni bor tillsammans. Jag vet. Har du varit hemma hos oss sen när han flyttade in? Nej, men jag vet att ni har gjort det väldigt gudvitt i köket. Ja, har jag sett. Jättestilrent och modernt. Ja. Då får vi bjuda dig på tacos någon dag. Hallå, jag snälla. Ja, game tack. Night. Nej, men det sjukaste jag har gjort. Ja, just det. Det mest psycho. Jag har ganska många grejer som jag har gjort. Förutom att typ så kolla igenom mobilen och sånt. Men det är inte så psycho tycker jag. Nej. Sådana fall om man gör typ så här listar ut koden på något sjukt sätt eller någonting. Ja, exakt. Ja. nej, men det sjukaste jag har gjort, det var väl typ att jag har så här. Okej, det här har hänt mer än en gång. Det här kommer att låta jättehemskt. Det här är inte det sjukaste, men det här är det näst sjukaste. Och det är att jag har hånglat upp folk framför personer som har haft en crush på mig. För att så här, antingen få dem att sluta följa efter mig typ. Ja, jag fattar. Eller bara göra någon svartsjuk. Gud, alltså vet du, jag är glad över att vi har växt upp annorlunda. Hade jag typ hånglat med någon framför någon som tycker om mig. Ja. Jag tror vi alla tre hade fått stryka. Va? Båda tre. Är det jättesjukt? Nej, fast det är, ja, jag skulle påstå. Jag låter ju som... Det är verkligen så här, oh my god, kär är han. Ge mig uppmärksamhet och börja hångla med någon annan. Ja. Jag dör. Ja. Är det jättesjukt? Nej, det är sjukt. Ja, det på klubben kanske. Eller? Ja. Det har hänt två gånger. Nej. Jo. Med olika killar. Ja. Har det fungerat? Skulle påstå att det är en taktik. Det funkade på Mattias så. Han bara blandade inte in mig i det här. Då. Jag har inte gjort något. Ja. Så att, jag tycker ändå att... Men du vet, psycho-grej. Alltså jag tror att killar gillar lite... Att du är lite galen. Ibland, men sen när vi blir tillsammans... Det finns en gräns dock. Exakt. Alltså tjejer, och... Ja, och sen finns det också... Det finns så här... cute, crazy. Och sen finns det bara att du är sjuk i huvudet. Och var inte sjuk i huvudet. Okej, var inte sjuk i huvudet. Följ inte efter hans mamma typ. Nej. Grejen är ju också att så här, sen vi blev tillsammans så har vi varit världens snällaste med varandra. Alltså världens, då är vi verkligen såhär, we are aware. Jag tycker verkligen. Vi klappar varandra på huvudet och bara, dina känslor betyder. Men alltså, jag tycker Mattias har golden retriever vibe. Han är en golden retriever, deluxe. Ja, vet du, alltså du är verkligen en såhär, du är en... Han skulle öppna en champagneflaska hemma. Vet du vart den flög? Rakt på rutan. Nej. Tror du den gick sönder eller? Nej, men det gjorde inte det. Men det lät som, det small i hela lägenheten och jag bara, Mattias. Ja, yes. Och han bara, hehehe, oj då. Och jag sa, åh herregud. Ja, det är det livet jag lever nu. Men det är jättebra. Jag behöver ingen golden retriever, jag har Mattias. Ja, exakt.
Okej då. Då tar vi sista frågan. Vad är det sjukaste du har gjort då? Det sjukaste... Alltså vet ni, om det finns någonting jag sitter på. Framförallt, alltså God bless människorna som var vän med mig när jag var yngre. Va? För jag har dragit med folk på så sjuka grejer. Men, är det så? Gud, vad ska jag berätta? Jag har så mycket historier om sjuka grejer jag har gjort. Nej, men eller jag menar på det här, alltså, så här psycho-sättet. Eller, men har du varit psycho? Alltså psycho-psycho? Inte bara lite? Vet du, alltså... Nej, har du varit galen? Nisse precis sa det. Hallå, alltså det här är inte ens kul. Alltså jag lovar dig, jag har suttit när Nisse typ precis hade... När katten i trakten hade typ precis så här... Börjat bli en grej. Alla lyssnade på den och sånt här. Jag är skitstolt. Ja, såklart. Och jag och han sitter i hans HVB-hem typ uppe i Orsa. Och bara ta det lugnt. Skitsamma. Jag är tillsammans med min lilla Nils. Fattar du? Ingen har någonsin typ kollat ens mot hans håll. Eller någonting. Det börjar pumpa in tjejer i hans DM. Alltså, och det är eld. Alltså, det är sjukt vad jag har sett kvinnor skriva till Nisse. Skäms på er. Skäms på er. Och det är morsor. Jag vet, jag kommer säga saker till era barn en vacker dag. Klipp bort det. Skjut säga något till någons barn. Det var olaga hot. Ja, nej, typ. I alla fall, det började bara komma in skitmycket tjejer. Och jag vet inte, jag är 16, jag är osäker. För att du, jag är en ung tjej. Jag är osäker. Och min, lite bara. Och min kille har... alltså, måste titta på honom, varför titta? Ja, jag vet inte, fattar ni vad jag menar? Jag tror de första 500 tjejerna som skrev till Nisse. Så många? Jag sökte upp varenda en. Jag gick in på Google Earth och screenshotade deras hus. Sökte upp deras föräldrar, skickade alla uppgifter till dem och skrev: jag kommer hemsöka dig, skriv aldrig till min man igen / Alexandra. Hur lång tid tog det här? Jag vet inte, jag satt någon natt. Jag satt en hel natt. Men du, jag satt med Pontus. Alltså det var, tror du att jag satt med eller någonting? Jag satt typ på kedjerökt och bara så här då. Jag skrev sjuka saker också. Jo, men jag var, det här faller tillbaka till, alltså jag vet ju själv, det här är ju min osäkerhet som pratade. Såklart, det här är ju min osäkerhet i att jag inte ska räcka till och att han ska vilja ha någon annan. Men kan du skratta åt det idag? Ja, det är det jag tycker att jag gör. Nej, 100%. Alltså, om jag garvar. Men så jag satt och gjorde det. Och sen, det bästa med Nisse var typ så här också. Att han var inte så här: vad håller du på med eller något sådär? Han bara, come on, suit yourself. Om det här gör dig glad. Jag bara, han sa till mig också. Han bara, jag lovar dig, det är bara du som ser galen ut. Så jag bara, kanske lite nu när jag tänker efter. Men jag vet inte. Och sen annars typ så här, jag listade ut ett sätt. Nej, att ta reda på Nils platsinfo på hans telefon utan att han visste. Men vänta, det är ju väl bara alltså, så man har på kartan? Alltså, ja, men vi, alltså, om han har stängt av platstjänster på telefonen. Det är en grej, folk som inte... Så du har hackat? Nej, jag har inte hackat. Nej, men jag vill inte bränna sättet ut här heller. För då alla killar kommer också veta om det. Just det, säg efter. I alla fall, det finns ett sätt att kunna logga in. Man loggar in egentligen... Ja, man loggar in på hans telefon. Ja, typ. Men ja, det är ingen annan, det är ingen app eller sådär. Skitsamma. Ja. Och han hade ingen aning. Och lyssna, jag tryckte på det här i ett bra tag. Alltså jag såg... Det var några gånger där han var på ställen där han sa att han var någon annanstans. Och inte så här värsta grejerna, men bara så här skönt. Men jag ville inte bränna det. Jag var så här... Ja, men fattar du, det var aldrig någonting, alltså så här, någon grej riktigt. Nej. Någonsin. Det var så här, att han sa att han var typ så här i centrum, men de är på macken. Varför ljuger du, bitch? Men det där hade typ kunnat vara jag som bara råkar orka. Ja, men fattar du, men så jag sa ingenting i alla fall och jag satt och tuggade på den här. Men det här följer tillbaka till varför jag tycker man kollar inte på folks telefoner, för jag blev dum av den här funktionen. Mm. Nej, det enda jag tänkte på hela dagarna, jag bara var det. Ja, det är ju inte så det, fattar du? Ja. Men i alla fall, en kväll. Jag tror jag och han har typ tjafsat eller någonting. Så jag är hemma och jag ska sova. Och jag lyssnar på podd varje kväll innan jag ska sova. Tre år senare. Jag sätter på min podd och jag ligger i sängen och jag blundar. Och jag, alltså, men det är någonting med magkänslan, jag är så här, uff, jag kan inte sova.
Alltså jag kunde inte fucking sova. Och han har nyss varit hemma. På kartan. På kartan? Så jag lägger mig i alla fall resten på min podd. Jag har fett dålig magkänsla och jag kan inte fucking sova. Det går tid. Gud, jag vet inte om jag kan berätta den här historien. Nej, men jag tänkte att jag kan berätta den och sen kan du säga... Nej, men vi behöver inte. Vi har material. Ja, men då. Ja. Vilken plot twist. Nej, men nu vet ni den där... Vi sparar den där historien. Vi sparar den. Till resten av historien. Ja, för som ni kanske förstår, han befann sig inte hemma sen. Jag tror att det här var allt för det här avsnittet. Banger-avsnitt som vanligt igen. Det här var kul. Det blir ju så. Alltid roligt att vara här. Tusen tack att du bjöd in mig. Väldigt kul att se dig. Väldigt kul att få... Ja. Tomgås lite med när dig. Syns vi här nästa, håller på att säga. Förutom livepodden. Vi syns 29 mars. Klockan 19.00. Nej, vi syns någon teatern. Gång innan det. Tack och kväll hos er. Just det. Game night. Hörrni, glöm inte att gilla och prenumerera och ge oss 5 stjärnor på Spotify. Och sen så köp biljetter till livepodden. Jag har inte sagt det special thing än, men jag kommer säga det i kommande poddavsnitt. Men jag kan säga så här, ni vill inte missa livepodden, för det kan vara så att vem vet, det kanske är liksom att jag kanske sjunger karaoke på en enhjuling. Exakt. Och gör en headspin. Eller inte. Samtidigt. Exakt samtidigt. Nej, men kom och se oss på livepodden. Vi längtar efter era fina ansikten. Puss och kram, ni är bäst. 3 shots senare, we're back and better than ever. Puss. Yeah. Woo!